Vi har inte bloggat på ett tag. Förlåt att vi inte har bloggat på ett tag. Det har varit lite rörigt och lite mycket och lite det ena med det andra. Till exempel så har vi fått flytta vårt lager. Så vi har massa saker här och massa saker på ett annat ställe och sådär. Så det blev lite rörigt. Och sen så har vi hållit på att bygga om vår hemsida ganska mycket. Och sen så har, ja men det har varit liksom så här, det ena och det andra och mycket projekt och så här. Och så har bara bloggen glömts av. Men nu ska jag försöka ställa in påminnelser i mobilen så att vi bloggar ganska ofta. Så får jag tjata på lämpa med. Och så finns ju på Snapchat. Youngsters_oas. Bra grej. Nu ska jag laga mat och jag tror det blir lime med ägg. Kanske lite vitlök. Eller... vi har nog lite köttfärs också jag kan ta. Men ägg och köttfärs, det är gott. Ha en bra dag. Tjingling!